press här, så jättestor skillnad. Spela emot press och öka tempot. Och segermarginal för 3 kronor mot Österrike. Lots of lovely guns. It's waiting for you. Men det är bara med vilka siffror. Vi har 13 minuter kvar av matchen. Det är väldigt många som pratar om att det är så stora skillnader mellan de nationerna som är kvar. Västfalen är sämre efter den här första Österrike. Ska det bli ett mål här då? Henrik Lundqvist har den här pucken också. Vi är inte över än nu. Everything has to go this time. From where you can. Gör det där bra. Till Erik Gustafsson ska han göra sitt första landslagsmål. Det är så synd att han får göra mål där. På det sättet dessutom. Ja, det är underhållande även om det är långt ifrån dramatiskt. Jo, det beror ju på naturligtvis att lag som Tjeckien, Sverige, Kanada, USA, Ryssland inte minst, Hofer dribblar det där i ett jätteläge. Och nu kommer pucken upp i väntan. Och det där är vackert. Michel Raffel 9-1. Och då får vi se prov på Österrikes kunnande. Vi har ju sett i tidigare turneringen att stortag till Österrike är riktigt bra. Och det jublas som aldrig för här nu. De har verkligen underpresterat ikväll jämfört med vad de har levererat tidigare mot bra motstånd. Raffel, som är den enda NHL-spelaren som är på plats för Österrike. Den avslutningen håller verkligen NHL-klass också. Snyggt. Mindre bra av Sverige. Tycker att det är en sån där skede i matchen där du faktiskt kan börja spela för Henrik Lundqvist också. Lite väl små marginal. Matchen igenom i Österrike. Ja, han är en av spelarna som inte har slutat att kämpa. Spelar ju NLA också